Nu har vi varit på Coop. Emil, vad har vi gjort? Vi plockade Samantha kläder med. Kläder? Ja. Det är bra det. Nej. Många dagar tror jag att det tar innan du kommer fram då? 3 eller 4 kanske. Så det tar så lång tid? Oj, oj, oj. Ja. Oj, oj. Så det var vår aktivitet har varit nu på förmiddagen. Titta. Den här lilla damen. Titta fram. Hon cyklar utan stödhjul. Får vi se då? Gärna längs E6 som det går. Hej Melissa. Melissa.